Ja, som väntat så meddelade USA:s centralbank Federal Reserve igår att de behåller styrräntan oförändrad. Det här eftersom att högre inflationsdata än väntat fortsätter att pressa tillbaka tidpunkten för den första räntesänkningen. Och med oss i studion nu så säger jag varmt välkommen till Claes Måhlén. Tack. Hur analyserar du Jerome Powells tal igår? Ja, oförändrad ränta har ju under ganska lång tid nu varit förväntat. Och det hänger ihop med det du nämnde. Inflationssiffrorna för i år har ju nästan genomgripande varit lite högre än förväntat och även högre än vad Fed själva tänkte sig. Utan fokus inför det här räntebeskedet och presskonferensen har ju varit hur Fed blickar framåt. Och det här är ett av mötena där man inte lämnar nya prognoser. Så det var ju liksom inget siffersatt. Och Powell undvek ju hela tiden att precisera om det blir, när det blir räntesänkningar. Hur mycket skulle det kunna bli ändå i år? Och peka på att det är data, inte minst inflationsdata, som styr. De måste bli mer bekväma med att inflationen rör sig mot målet. Han fick ju också frågan där om vi befinner oss i en stagflation. Mm. Det vill han inte medge. Nej, och det är ju rimligt svar faktiskt, för att vi har ju en kombination av starkare aktivitetsdata, alltså BNP-data, och det som härrör till BNP i USA har varit starkare än förväntat. Det är ju motsatsen mot en stagflation, som ju är just att ekonomin stagnerar. Samtidigt tycker han ju då att inflationen är inte på de nivåer att man kan prata om att det är ett inflationsproblem. Så att han vill inte att något av dem, han vill inte känna igen något av de beskrivningarna. Även om nu inflationen biter sig fast på en nivå som man inte ville se, så var han också noga med att prata om att de har gjort ett bra jobb. Han jämförde ganska mycket med hur det såg ut för ett år sedan. Ibland kan man ju ha ett kortare perspektiv. Men han fastnade flera gånger vid att säga att ja, men för ett år sedan var det så här och nu är det mycket bättre. Och han skulle ju inte heller säga att inflationen har bitit sig fast, utan den är på väg ner. Penningpolitiken är åtstramande. Det bör ge fortsatta effekter. Men det är just det här tryggheten. Och det är många centralbanker som återkommer till det. Är man bekväm, är man trygg med att inflationsnedgången fortsätter? Just nu är Fed lite mindre trygga än de skulle vilja vara och mindre trygga än de behöver vara för att sänka räntan. Vad är de stora orosmomenten då som de ser nu utöver inflationen så att säga, eller vad kan påverka den? Ja, alltså Powell pekar ju på att även andra saker kan hända som skulle kunna leda till en räntesänkning, till exempel en snabbare inbromsning på arbetsmarknaden. Vi får ju data där, viktig data imorgon. Men generellt så vill han ju inte ge intrycket av att han är särskilt nervös, utan man är bekväm med att penningpolitiken gör sitt jobb. Det tar kanske lite längre tid, men riktningen är densamma. Även om det här var förväntat, så är det ändå en besvikelse eftersom att han också inte heller kom med något tidpunkt för när den första räntesänkningen kan komma. Ja, alltså inför det här mötet så har det funnits vissa som har inte förväntat sig men oroat sig för att Fed ska börja nosa på man kanske behöver gå till en högre räntenivå. Där tycker jag att Powell sköt ner det ganska mycket. Alltså, det är osannolikt att det kommer krävas ytterligare en räntehöjning. Tidpunkten för en räntesänkning är osäker, men att det skulle bli att nästa steg en höjning, det är ju i alla fall Powell inte alls inne på. Vi såg också det i marknadsreaktionen. Räntor kom ner lite grann. Börsen reagerade generellt positivt. Så, så det var ändå positiva besked? Ja, alltså, egentligen var det på det hela taget relativt förväntat. Men just att det inte var en ännu högaktigare ton, kanske snarare lite duvaktigare från Powell än förväntat, tog marknaden väl emot. Sen har det spekulerats i, och det kommenterade han ju också, om det blir en räntesänkning, att den kan inte ske för nära valet, det amerikanska presidentvalet. Men där ville han inte säga att det skulle påverka deras beslut. Det skulle ju vara rent tjänstefel om man skulle säga att det påverkar. Så att han skjuter ifrån sig det helt och hållet. Som vanligt, ska man säga, för så svarar Fed alltid på de frågorna. De har två mål. Det är arbetsmarknaden och inflationen. Och det är alltså, allt annat är ovidkommande. Men om man ser givet bakåt hur det brukar se ut, hur brukar Fed agera? Det finns exempel på när de agerar med räntan närmare valet än vad kanske en del tror man kan göra den här gången. Men nu är det ju en speciell situation. Det är en delvis känslig period i USA:s historia när det är stora motsättningar. Och Fed vill ju inte anklagas för att gå någon sidas ärenden här. Men så att det beror på. Jag tror inte man ska fästa för stor vikt vid valets tidpunkt och Feds möten. Mm. Vad vill Fed se innan den första räntesänkningen?
innan de fattar det beslutet. Ja, men då kan man säga att de behöver inte se att inflationen är 2% i termer av att jämföra en månad med samma månad året innan, men de behöver se att de här kontinuerliga, de löpande prisökningarna är lägre än vad vi har sett de senaste månaderna. Och man tror att man kommer göra det. Vi var i den perioden delvis under 2023. Då såg det bättre ut än det gjort i början på det här året. Och kommer vi tillbaka till den typen av trend som vi hade då, så skulle det nog räcka. Och du, Claes, experten på trender. När befinner vi oss där? När kommer vi se de första räntesänkningarna? Men vi tror fortfarande att en räntesänkning i höst är rimlig. Marknaden prissätter 1,5 ungefär nu. Det har inte ändrat sig så mycket sedan mötet igår. Men vi har fortfarande i våra prognoser 2 räntesänkningar under hösten. Mm. Om vi tittar lite på BNP växer i Europa och samtidigt så fortsätter inflationen att falla här. Är det läge att blåsa faran över? Nu vill jag säga varmt välkommen till vår ekonomikommentator Katrin Kelo som ska finnas med oss. Välkommen, Katrin. Tack så mycket. Om vi tittar på Europa, där växte ju BNP i euroländerna med 0,3% jämfört med kvartalet innan. Är det läge nu att blåsa faran över för Europa? Ja, faran över ska man väl kanske inte blåsa, men det ser ju onekligen bättre ut än man trodde. Och apropå räntesänkningar så kan vi nog förvänta oss en sån från ECB innan vi kan förvänta oss en sån från Fed, precis som alla säger. Så det är positiva nyheter från Europa. Så om man tittar då på de två, till dig också Claes, de två största europeiska stormakterna, Tyskland och Frankrike, där ser vi en tillväxt med 0,2%. Är det här extra viktigt nu? Att just de här två länderna går bra. Vad säger du, Claes? Ja, men det är klart, Tyskland har varit lite av ett sorgebarn. Och det hänger ihop med deras industri, inte minst fordonssektorns omställning. Där ju ökad konkurrens kommer också från Kina. Det här är ju stora ekonomier. Så att det är klart att om de inte går bra så är det svårt för Europa som helhet eller euroområdet som helhet att växa. Mm. Och i Spanien där har man ju sett en BNP-tillväxt på 0,7%. Katrin? Ja. Är det troligt att resten av Europa nu kommer närma sig de här nivåerna, tror du? Men det är intressant det att Europa går i två olika takter nu tillväxtmässigt. Precis som Claes säger så är ju Tyskland då en fjärdedel av den europeiska ekonomin och de har ju strukturella problem. Energiomställningen när man var tvungen att då sluta vara beroende av rysk energi. Att man har varit väldigt beroende av Kina. Det finns många långsiktiga problem som man kan se den tyska ekonomin stå för. Här i Storbritannien där jag sitter är man ju glad, eller har man varit glad det senaste året att man i alla fall har växt mer än tyskarna. Men det där är ju oroväckande för hela Europa. Samtidigt så går ju då södra Europa, Spanien, Portugal och Grekland väldigt bra. Så det är ett omvänt narrativ från, om ni minns, eurokrisen för drygt 10 år sedan när så att säga södra Europa var problem. Nu är det snarast Tyskland som folk oroar sig för. Så det är spännande. Mm. På tal om Storbritannien, då, hur ser ekonomin ut där, Katrin, just nu? Det är ett val som kommer snart. Opinionssiffrorna för Rishi Sunak är sådär. De är sådär. Ja. De flesta förväntar sig någon form av regeringsskifte här i Storbritannien. I oktober tror man väl att det här valet kommer. Det är lite oklart och man måste ta hänsyn till det stora amerikanska valet naturligtvis. Den brittiska ekonomin går bättre. Man har varit i teknisk recession. Nu växer man mer. Inflationen är lite högre än i eurozonen. Men det är många som förväntar sig en första räntesänkning i maj från Bank of England. Och sen så ska vi också leverera en rolig nyhet här i vår premiär och första morgonsändning. Ni två har en podd ihop. Berätta, Claes. Ja, vi ska prata världsekonomin. Så det kommer vara sammelsurium av ämnen, tror jag, Katrin, som vi ska försöka tröska oss igenom. Alltid aktuellt, men också lite fördjupande. Katrin. Tröskigt är väldigt negativt ord. Vi ska diskutera och analysera. Så tröska är väl mer hur Claes känner inför att behöva prata med mig en gång i veckan. Ja, men den här podden har premiär i mitten av maj och kommer heta Världsekonomin med Katrin och Claes. Notera ordningen på förnamnen där. Vad är ämnet för första avsnittet?
Det debatteras just nu intensivt mellan mig och Claes på WhatsApp. Så att vi får se. Det är som sagt väldigt mycket som händer och världsekonomin har i alla fall som vi ser det kanske aldrig varit viktigare för människors liv och privatekonomi än vad den är just nu. Och det är också väldigt mycket spännande som händer, så det är många ämnen att välja mellan. Det saknas inte inspiration och ämnen till er podd, kan man säga. Det kommer bli fantastiskt kul. Stort tack för det båda två, och vi och alla tittare ser fram emot första avsnittet. Tack. Tack för att ni var med. Tack.